Varför är det inte roligt att komma till Vidsel? Ja. Har du inte städat? Nej. Men varför? Jag måste slänga ut en massa grejer först för att få... Kunna städa? Plats för dammsugan. Joje! Säg hej pappa! Hej pappa! Säg hej farmor! Hej pappa! Ja, bra. Hej Johan! Hej Julia! Var det någon fin bil du fick då Johan? Ja. Ja. Vem har du fått bilarna? Hon. Ja, hon! Vad heter hon då? Ja, farmor. Inte mormor. Jag har varit med påskledigt nu. Mm. Fortfarande? Jo, det var därför jag planerade till det här. Jag hade kunnat åkt igår också, men vägarna var så blöta att jag tänkte att det blir minusgrader. Det blir halt och mörkt och djur. Och... Men de är torra. Nej, det var ju snö igår. Ja, det var ju blöt efter Österlulevägen. Det var ju snö igår morse. Ja, men... Då vi kom hem så var det ju... Här var det också, ja. Ja, men du får det där. Det är lite kallare. Nej, vi var heter det. Kom ju hem igår morse. Och var kom vi hem kring 6:30 kom vi hem igår morse. Och då, Jenny så först till 12:30 på dagen. Sen så hon... middag till 6:00, sen sov hon för 10:00. Jo. Julia. Så hon var nog lite trött. Vad tjusiga västar ni har. Hej Johan, och vad fin bil du har. Jag har mitt förbord. Va? I förbord. Vi var ju till Luleå och handla. Ja. 98 kronor. Har du rörliga? Va? Har du rörliga? Jag filmar.